Och välkomna tillbaka till dag nummer 2 i min vlogmas. Jag tänkte göra kaffe nu, så då ska jag passa på att testa den här sirapen jag köpte. Jag köpte ju den här från Bulk. Så jag ser ut sirap med vaniljsmak. Hur mycket ska man ta? Det står 2 teskedar. I kaffe. Så ska jag bara värma den. I en halv minut. Dags för smakprov. Det luktar väldigt starkt av vaniljen i alla fall. Åh, satan. Jävlar vad sött. Jag tog ju en tesked. En sån här. Och så randa över lite i muggen. Men alltså 2 teskedar, det hade varit odrickbart. Alltså det känns som det hade räckt med några droppar. Innan har jag ju använt stevia droppar oftast när jag gör iskaffe. Och då tar jag ju bara några droppar liksom, för att även det är väldigt sött. Men jag är inte en person som dricker alltså så här smaksatt kaffe och sånt här. Ni vet från Espresso House och sånt. Om man är en person som dricker mycket kaffe och sånt därifrån, som är liksom smaksatt på olika sätt med sirap och sånt, så tycker man nog inte att det är så sött. För om jag får en sån så tycker jag de är så himla söta och sliska liksom, för att jag är inte van vid det. Men om man dricker det ofta, jag är van vid den sötheten, så tycker man nog inte att det är så sött. Det är bara att jag inte är van vid det. När jag gör varmt kaffe så har jag bara kaffe och i-kaffe i. Ingen liksom sötning eller smak eller så. Och när jag gör iskaffe så har jag i stevia-dropparna som sagt. För att få lite smak. För att jag har stevia-droppar i vanilj, jag har i karamell och jag har i choklad. För att smaksätta det liksom. Som sagt, om man så här är van vid att dricka sött kaffe och liknande, så tycker man nog inte det är så sött. Men det var en god smak. Det är bara att jag hade velat ha lite mindre i. Idag så är det dags att julpynta. Jag är taggad. Jag ska prata mer om det när jag sminkar mig. Eftersom det har varit lite så här frågetecken runt hela julpyntningen och allting. Det har inte löst sig, men jag försöker lösa det. Siri, vad gör du? Siri? Oj, nu fastnar du med huvudet. Oj, oj, oj. Vi har ju haft stora problem med vårt ventilationssystem och fläkt. Har fortfarande stora problem. Det har faktiskt inte blivit bättre på något sätt. Jag har felanmält 4 gånger nu. Här var ju en person som var här och kollade för ett tag sedan. Gud vad det kliar. 2 dagar efter det så la insuget i fläkten av igen. Och det är liksom då hela ventilationssystemet fuckar upp totalt. Då felanmälde jag det. Det var förra veckan. Jag har fortfarande inte fått något svar. Nu har faktiskt insuget gått igång igen, men det går inte att starta fläkten, så det spelar ingen roll, för den går ändå inte att använda liksom. Men den kommer säkert stänga av sig igen, för att den har gjort så flera gånger nu. Den är typ avstängd, insuget fungerar inte alls i typ 5 dagar. Sen går det igång, fungerar i 2-3 dagar, sen så stänger den av sig igen och fungerar inte. Så det är liksom, det håller på sig hela tiden. Så det är, alltså det är ju någonting som är fel. Det ska ju liksom inte vara så, och det har inte hänt innan liksom. Så någonting är ju fel, men tydligen så är det normalt. Ingenting man ska bry sig om. Vilket jag kanske inte riktigt håller med om. Men det största problemet är ju att just när det här händer så suger ventilationen i vår walk-in closet luft från våra grannars lägenhet. Och det luktar cigarettrök. Och matos i hela walk-in closeten. Och det är liksom inte så här att det är en liten doft
Utan alltså det är jättemycket. Så vi har ju fått ta ut våra kläder därifrån. Vi kan inte använda walk-in closet mer, för om vi har våra kläder där kommer vi få, ja, ett, gå runt och lukta rök alltid, vilket vi inte vill. Och sen kommer vi behöva slänga alla våra kläder, för att alltså det går inte att få bort rökdoft. Det är liksom, det sätter sig som fan. Alltså jag vet inte, jag tycker det känns ganska självklart att det inte är någonting man vill ha på sina grejer, som liksom inte går att få bort senare. Vi har ju haft våra kläder ute på balkongen nu i någon vecka. Vi måste ta in dem, för alltså det är så fuktigt ute på vår balkong, så vi kan inte ha massa kläder där ute. Alltså de kommer ju typ börja mögla. Och vi kan ju inte sätta in dem i walk-in closeten igen, för som sagt doften. Och hela den här situationen har liksom så här, vi bara, okej, hur ska vi lösa det här? Ska vi ha kläderna liggandes liksom i soffan, bara i vardagsrummet, och hela hemmet får vara upp och ner och sånt här? Och alltså jag pallar inte med att ha det så. Alltså jag pallar inte med att det är liksom stök och kaos överallt omkring. Jag får panik. Då känner jag liksom så här, vad är liksom ens meningen med att liksom börja julpynta och sånt här? För om lägenheten ändå kommer att vara upp och nervänd, det kommer att vara kläder överallt, så vad är det för mening med att liksom försöka julpynta och bara sätta dit ännu mer saker som gör att det blir ännu stökigare? Och det kommer ändå liksom inte ens se fint ut. Just när vi var inne på det här också, så hade vi liksom, vi bara, men alltså vi måste flytta härifrån. Alltså det är inte bara det här vi har haft problem med, utan det är lite andra saker också. Och vi bara, vi måste flytta härifrån, alltså vi kan inte bo kvar här nu. Och då kändes det också så här onödigt att försöka alltså fixa någon form av förvaring till kläderna här, eftersom vi hade tanken, men vi ska ändå flytta. Men sen så har vi ju diskuterat det här att nej, vi tänker inte flytta, för det blir alltså, vi har flyttat så många gånger, det är jättejobbigt att flytta, det kostar massa pengar. Det är inte ens säkert att det blir bättre på nästa ställe vi flyttar till. Och sen så har vi ju liksom tankar på att vi ska flytta inom några år. Och då känns det så himla onödigt att flytta en extra gång innan dess. Alltså, ja, det blir bara alldeles för mycket jobb med allting. Så vi, och vi kände också så här, vi vill inte ta något impulsivt beslut när det liksom är en sån här period när allt dåligt händer liksom. För då är det ofta så att man bara, man vill bort därifrån. För att man vill försöka fixa det. Och då kanske man, alltså andra alternativ kanske ser lite mer attraktiva ut, bara för att det man har just nu är sämre. Men sen när man väl kommer dit, så inser man att det var ganska dåligt. Vi kollade på en del lägenheter som var mycket mindre än den här, och vi bara, men det blir bra ändå, och typ så här försökte se allt det positiva i de här lägenheterna. Men nu när vi är lite klarare i skallen, så inser vi att de där lägenheterna var skit, och vi hade inte trivts där heller. Vi hade inte fått plats med alla våra möbler, så vi hade fått göra oss av med massa grejer, och det har varit jätteliten plats, och det har varit jätteliten plats för katterna. Vissa av de här lägenheterna hade inte ens en balkong. Alltså så här, ni vet, vi försökte göra det så himla positivt, det vi tittade på, för att det skulle verka bra, för att det var så dåligt här och vi ville härifrån. Men egentligen det vi tittade på var liksom ingenting bra. Så vi bestämde oss för, nej, men vi ska inte flytta. Vi får försöka göra det bästa av situationen här. När vi väl hade bestämt oss för det, så satte jag mig liksom ner och började fundera på, ja, men hur kan vi lösa det här på bästa sätt? Men jag kom på det här att vi ska försöka göra ett till rum. För vårt vardagsrum är väldigt stort, och det behöver inte vara så stort. Så ett till rum där. Vi ska ha vårt kontor, och sen då vårt kontor blir en walk-in closet / gästrum, så får vi ha kläderna där inne. Sen så ska vi se lite, vi ska maila lite, jag ska maila och fråga Hyresgästföreningen lite om detta också, för att jag vet inte, det känns väldigt konstigt att vi så här ska betala full hyra för vår lägenhet när vi inte ens kan bruka ett rum i lägenheten. För en sak som inte är vårt.
fel. Och en sak som de inte verkar vara särskilt glada i att försöka fixa ens. Så jag ska mejla och fråga lite så här hur det funkar med att kanske få någon form av avdrag på hyran. För att som sagt, det känns väldigt konstigt att vi skulle behöva betala så mycket pengar när vi inte ens kan bruka hela lägenheten. Tyvärr kommer vi behöva lägga massa pengar på att köpa förvaring till våra kläder så att vi kan bygga en walking closet. Vilket suger lite, för jag hade hellre lagt de pengarna på annat. Så lite av det här kommer ni få se nu under december. När vi köper lite nya grejer och fixar och har. Så jag ska börja julpynta idag. Men jag kommer nog lite senare, lite längre fram, göra om det lite. För att vi kommer behöva möblera snart. Typ nästa vecka. När vi ska börja ta ut alla saker ur kontoret. För tanken nu är först, alltså vi kan liksom inte så här köpa alla möbler på en gång, för det blir jättedyrt. Så vi ska börja med att göra så att vi kan göra det här extra rummet i vardagsrummet, så att vi kan flytta ut våra datorer och sätta i det nya rummet. Och då kunna flytta in våra kläder i kontoret. Och då kommer de bara så här få typ ligga på golvet, för att vi har inte direkt, alltså vi kan inte hänga upp dem någonstans. Vi tänkte köpa en klädställning så att vi kan hänga upp lite av kläderna i alla fall. Men det får vara liksom så här nödlösningen än så länge. Så i kontoret kommer jag inte julpynta, för där kommer vara kaos. När vi har fått ut datorerna och sånt här och inte längre har nätverkssladden som går längs med golvet, så kommer vi kunna stänga där, så att då märker man inte av det stöket så mycket. Då är det liksom då har man liksom gömt undan det lite. Men det blir julpynt i alla fall. Yay. För alltså, jag har varit så taggad på julpynta. Jag har verkligen tänkt på det här så himla länge. Och jag blir lite besviken och ledsen när det här liksom hände precis nu. Och det skulle bli lite kaosartat och allting. Igår så plockade jag ju undan och städade det här i lägenheten, så att det skulle vara redo att bara börja julpynta. Men jag måste bära upp alla grejerna först. Jag ska ner i källaren och in i förrådet. Ser inte fram emot det, för att julgrejerna står typ längst in. Och det går inte ens att komma in i förrådet just nu. Här är alla julgrejer. Dock så har jag två ljusstakar till. Hebba har köpt dem här. Så jag har ljusstakar till flera fönster. Sen så fick jag faktiskt två grejer till. Vi har en sån här ljuslykta. Och en snögubbe. Alltså jag vet typ inte var jag ska börja. Ska jag börja med julgranen kanske? Det som kommer hända är att vår matbord kommer stå där. Hej Siri! Det här ser väl helt okej ut. Alltså det är så svårt att så här få det att se snyggt ut. Jag orkar inte. Tyvärr så har jag bara två såna här ljusslingor som är alltså kopplade till batteri. Jag har typ försökt gömma dosorna här bak. Jag hade velat ha liksom mer tätare med ljuset. Vi får köpa en ljusslinga någon gång. Men det här får vara bra för i år. Jag har lite grejer att hänga i granen.
Så jag har de här småtomtarna. Sen så har jag de här. Sen så har jag den här svampen. Den här ska hänga högre upp så katterna inte förstör den. Tada! Vi kan ju inte ha allt för mycket på grund av katterna. Och vi kan absolut inte ha liksom glaskulor och sånt. Så det är mest tyg och pappgrejer som liksom inte går sönder om det skulle vältas ner. Så klockan har hunnit bli 12. Så jag behöver börja göra lite lunch. Men så söt kranen blev. Jag tänkte att jag ska sätta upp alla ljusstakarna. För att jag vet inte riktigt hur jag ska göra med allting. Alltså jag har inte så här skitmycket djupint liksom. Så jag vill ändå försöka sprida ut det. Så jag vill inte ta för mycket av dekorationerna. Men jag vet liksom var jag ska sätta ljusstakarna. Så jag sätter ut dem. Släden är för kort. Jag kan inte hitta en förlängningssläd heller, så den får tyvärr stå där till sidan. Ska ni båda två sitta där? Jag ska damma. Kan du akta dig lite? Kan du hoppa ner? Jag behöver ta av här också. Så om du flyttar dig lite ditåt. Tack. Nu tänkte jag att jag skulle flytta på det här och flytta hit bordet här. Så där bordet är på plats. Nu är jag typ färdig för det jag kan göra idag. Vi ska köpa en del för att kunna göra den här väggen den här veckan. Så jag kommer fixa med det senare. Men jag har kvar liksom julgrejerna här så att jag kan använda dem senare. Men det är så här det kommer bli med bordet här. Julgranen här. Där är så här julkuddarna. Sen. I framtiden så är planen att vi ska ha mindre soffa. För den här är väldigt, väldigt stor. Detta står så här nu. Vi kanske köper en förlängningssladd så att jag kan flytta den ditåt. Jag har några så här stjärnor, hängande stjärnor. Stjärnlampor. Som jag tänker att jag ska sätta upp sen också. Men jag vet inte riktigt var jag vill ha dem än så länge. Så jag får vänta lite. Men alltså vårt hem är lite kaos just nu på grund av ventilationssituationen. Så ja, här är lite stökigt. Jag tänkte faktiskt inte flytta på de här sakerna idag för att jag kände mig ganska trött och orkar inte direkt göra någonting. Men jag fick lite ny energi så jag har tagit ut mitt skrivbord så att här. Flyttat dem hit här provisoriskt. De här ska liksom stå mot
väggen som kommer här sen. Jag behöver bara städa upp här lite. Jag skulle ta ut förlängningssladden som jag haft till datorn. Men så insåg jag att den är aslång för att den hade legat så här bakom garderoben och allt sånt. Och egentligen så behöver jag inte så här många uttag. Så den här kan jag faktiskt koppla in här i köket istället så att jag kan ställa ljusstaken i mitten. Så den förlängningssladden som bara är till kaffegrejerna och lamporna. Ska jag ha vid datorn. Alltså jag måste också kolla hur mycket klockan är för att jag ska laga mat också. Klockan var faktiskt bara 10:03. Det har blivit så mörkt så jag tänkte alltså klockan måste vara typ 4 nu för det ser ut som det. Men nej. Så mycket var den inte. Alltså jag tror det här kommer bli bra. Kolla här. Jag har typ mätt ut hur stort utrymme Sebbes skrivbord tar här. Jag ska inte flytta på det idag. Jag tror inte att det alltså, går att bara så här ta ut utan att ta av benen. För att det är så himla brett liksom. För det är en sån här alltså hörndel. Och sen är det också allting med att flytta datorerna. Flytta skärmarna. Koppla in alla tusentals jävla sladdar där är. Det tar ganska lång tid. Så det ska jag inte göra idag. Så vi får göra det en annan dag. Vi ses man. Sen man la sig hos mig så himla mysigt. Hon har somnat där med mina ben. Jag kan ligga här i 45 minuter. Klockan är 3:15. Jag behöver börja på maten 4:00 typ. Sen har jag faktiskt sovit typ hela dagen. Siri har mest så här sprungit runt och varit med allting jag har gjort. Men sen har jag sovit en stor del. Nu vaknade hon. Är i källan. Och ska sova igen. Fast på mig. Och jag kan verkligen inte så här flytta på henne. Jag känner mig så elak. Jag skulle egentligen göra en gryta. Men jag såg en TikTok med någon som åt pannkakor. Och jag bara, fy fan vad gott. Så jag skrev till Sebbe, jag är sugen på pannkakor. Och då skrev han, det var väldigt länge sedan vi åt det. Det är jag också sugen på nu. Så jag ska göra pannkakor istället. Och vi har faktiskt alla ingredienser. Vi har, alltså vi har jättemycket mjölk. Och vi har massa ägg som behöver användas. Jag har liksom en helt orörd förpackning med ägg som har varit här i kylskåpet i 2 veckor nu. Så jag känner att jag behöver börja ta av dem. Jag har i lite vaniljsocker bara för lite extra smak. Nu har jag kommit på en lösning här till fläkten. Jag har satt in en förpackning med 2 lär så den håller sig nere. Så att liksom själva luckan här kan hålla sig öppen. Jag testade lite olika grejer. Först satte jag en tia där. Det var livsfarligt. Den bara så ploppade ur och bara sköts iväg. Det var tur att jag inte fick den i ansiktet. Så himla mysigt det är här nu med alla ljus här i köket. Om man kollar ut här så lyser julgranen och lamporna där. Så himla mysigt. Jag ska bara koka ägg innan jag hoppar in i duschen så de hinner kallna under tiden som jag duschar. För jag tänkte äta ett knäckebröd med ägg och keso på sen. Det är dags för
äppelfika. Jag är inte så jättehungrig idag. Så det får faktiskt bara bli ett knäckebröd. Jag vet att jag, om jag inte äter någon så kommer jag bli svinhungrig typ klockan 11. Så ett litet knäckebröd får det bli. That's where Dan, normal. Yeah, you are the man, dude. You want another popsicle? Klockan är 20:47. Nu, så jag tänkte, nu ska jag bara ta det lugnt. Och jag tänkte spela lite Stardew Valley på Switchen. Jag blev väldigt arg över ett litet misstag jag gjorde, så då blir det inte så mycket spelande för mig. För jag var så arg på spelet. Men nu har det gått över. Så nu kan jag spela igen. Jag är på dag 18 av sommar år 4. Men ja, det blev ju lite djupbildning idag. Jag är inte helt färdig, för som jag sagt så ska vi ju göra om här hemma lite. Så just nu är jag lite stökigt. Ja, men imorgon kommer ni nog få se när jag bygger ihop möblen. Ja. Så det kommer liksom inte vara stökigt så länge liksom. Och sen så ska jag fixa färdigt den här väggen som jag ska bygga och så. Men det är väldigt mysigt. Det är så mysigt med alltså ljudbelysningen och sånt. Det är typ den största anledningen till att jag älskar ljudpynt. Det är för att det kommer upp väldigt mycket ljus. Och det har vi liksom inte i vanliga fall. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om dagens vlogg. Vi ses imorgon igen. Hejdå!